Då blir det en snabb japansk yakiniku. Jajamensan, med pavapun. Ja. Ja, och den här japanska yakinikun går såklart att variera på så många olika sätt. Det finns tusentals versioner där ute. Det här, det är vårt recept. Det är vårt recept. Exakt, så vi sätter igång direkt. Kan vi göra det? Då tar jag löken. Mm, det gör du. En vanlig gul lök får hackas ner bara. Ja. Yep. Och jag kommer under tiden rikta blicken till det absolut viktigaste, nämligen såsen. Nu, som sagt, den här såsen tycker jag är extra god för att vi har käkat yakiniku innan här i Sverige, eller hur? Ja, yep. Det har vi gjort. Men var smakar det som bäst? I Japan. Eller hur? När vi var där. Ja. Yep. Det var faktiskt annorlunda. Mm. Det är inte likt som i Sverige. Nej, den smakar mer djupare, mer mustigare typ, skulle jag beskriva som. Och det tycker jag är väldigt smakigt. Så i en skål här nu gör vi bara såsen, har vi cirka 1,5 deciliter japansk soja. Tjoffas ner. Och sen kommer vi gå in med en liten hemlig ingrediens som jag tycker är gott. Lite buljong. Här har vi köttbuljong, och det är kallbuljong. Cirka 1,5 deciliter. Den ska också få tjoffas ner. Sen går vi in med lite strösocker, cirka 3 matskedar. Vi går in med lite sesamolja också såklart, cirka 1 matsked. Och jag använder mig av det här märket här för att den tycker jag är godast. Lekumke. Mm. Den smakar gott. Den smakar. Lite mer nötig, eller hur? Sen har vi det här. Mirin. Nu mirin är en typ av risvin som har lite alkohol i sig, väldigt låg alkoholhalt. Mm. Men är sötare än vanlig sake till exempel. Och den ger en härlig så här, lite klibbighetskänsla och ett djup till rätten. Så bara någon halv deciliter eller så får jag åka i. Och sen ska vi även, vill du riva ner ingefära och vitlök i den här botten? Kan vi ta ner? Det kan vi få göra. Riv vi ner. Så tar vi lite vitlök och även vitlök. Riven ingefära. Ska jag åka i. Och sen är den klar i princip. Det är en superenkel sås som är väldigt god helt enkelt. Och nu, när det kommer till just yakiniku. Yakiniku betyder ordagrant så här stekt eller grillat kött. Nu traditionellt ska man såklart grilla det. För det är det som är godast för att få den här rökigheten. För det var det vi fick, eller hur? Ja, ja, det fick vi ju. När vi satt där och grillade lite kött. Ja, det var riktigt nice. Det var det. Allting framför sig. Ja, det var som en riktigt stor buffé. Du vet, man kunde gå och plocka vad man ville. Sätta sig vid bordet. För i bordet. Ja, det var ju en typ gasolbrännare. Exakt. Det var ju en grill i bordet. Så man satt liksom så här. Vi var vi 6-7 pär satt liksom kring bordet. Så grillade vi liksom köttet där och grönsakerna. Och det är en otroligt härlig upplevelse. Det blev väldigt gemenskap. Ja, och, eller hur? Kan du inte hålla med om det, Popsen? Att det blev så här, måltiden förlängs. Ja, ja. Du fick ju framförallt, fick du göra så att du fick ju vänta. När den andra hade stekt färdig sin rätt så fick du göra din egen. Mm. Fick du själv kombinera liksom vad du ville ha. Och det tycker jag är så fint att man kan göra det. Ja, det finns faktiskt inte så många i Sverige som har en sån restaurang. Nej, det är typ som Korean barbecue, för det är det. Det har kommit från bland annat ju. Då vispar vi ner det då. Mm. Nu kan man ju gå 2 vägar. Antingen så marinerar man köttet i den här. Eller så kommer vi sen istället att ha det i stekpannan. Vilket gör. Eftersom att det är så tunt kött så kommer det smaksätta sig då. Så... Vad använder vi för kött? Ja, det kan du förklara. Här har vi oxfilé. Nej, det är entrecote. Nej, entrecote är det. Men det är skivad entrecote. Vi kan fortsätta. Ja. Ja, så var det. Detta är entrecote. Vill man så kan man ta andra köttdetaljer. Ett tips vad du kan göra är att frysa in köttet en timme i frysen. Och så tar du ut den och så ska du skära den. För det är lättare att skära dem när det är lite fryst. Just precis. Ja. Och då kan man även säga allt ifrån så entrecote eller typ höghev eller... Lövbiff kan ni ju ta redan skuven och skivad, men jag tycker det är godare när det finns lite fett i. Mm. Fettet tillför ju smak och lite mer mörhet liksom. Och givet att vill du verkligen möra upp köttet ordentligt, använd lite bikarbonat först. Rör över det liksom på det köttet och sen skölj av det efter någon halvtimme eller timme. Så kommer köttet vara mört. Ja. Eller hur? Men ja, du har löken klar här. Det ska bara stekas, eller hur? Ja. Så då sätter vi igång med det. Startar vi det. Och såsen här nu, som sagt. Då rör vi bara ihop till sockret har löst upp sig. Rapsolja. Jag skivar så länge ihop bara, lite ingefära här bara. Så. Du kan dela köttet också. Perfekt. Och just detta här köttet här nu hittar vi liksom i frysdisken på asiatiska livsmedelsbutiker. Yes. Det kommer liksom redan så här uppskuret och rullat och fint. Kolla bara perfekt slicead bit. Och det är otroligt smidigt. Framförallt också eftersom att det redan är slicead och klart. Men
Hittar inte det, som sagt, funkar entrecote, högre biff för den delen också. Bara frys in den någon timme, ta ut, slice det så tunt du bara kan. Och sen gör det vi gör här nu. All right, så ska vi se. Var du pinnarna? Klart man ska ha pinnar, ja. Stek vi lite av löken. Bara typ inte vår Asienresa väldigt, väldigt mysigt alltså. När vi åker till Hongkong först. Ja. Och sen Japan. Till en resa till Japan. Ja, det var supermysigt. Men nej, också, för er som inte vet hemma, vi har ju faktiskt en by i Hongkong. Ja visst. Och vad, vad heter den byn? Faktiskt? Den heter Poonbyn. Varför var vi inte Stockholms del? Poonbyn? Där kom den. Poonbyn heter den då. Det är ju farfar född, eller hur? Farfar är född där, ja. Och mina farbröder. Det är alltså en by i Hongkong som bara, det bara finns kron i. Det är som att vi tar en stad här i Sverige och sätter bara en massa Andersson i den. Ja. Så är det, fast i poonversion. Andersson, Nilsson, Jönsson. Ja. Så finns det en poonby. Exakt. Och det är rätt kul tycker jag. Jag kör för lite ingefära också. Ja. Och det är gott. Mm. Oh, och jag glömde nämna det. Tillbaka här med såsen också. Det är att du kan givetvis ha i vad du vill här. Vill du ha lite hetta, sriracha eller chiliutlägg. Eller någon annan typ av chilihetta. Eller vill du köra lite MSG, kör i det. Har du sake, kör i det om du vill det. Det är liksom bara basen här bara på en god yakuniku-sås, tycker jag i alla fall. Och smakar man den, då är den smakrik och härlig. Så nej, det var underbart att göra den här resan med mina barn. Fick dem att se var rötterna kommer från. Ja, exakt. Och det var kul. Och jag filmade dessutom det. Jag bloggade där. Så det finns på YouTube-kanalen. Det var för många år sedan. 20, när var det? 2019. Just det, just det. Ja, fantastiskt. Det där ser klart ut. Så. Hänga upp den. Så, olja. Perfekt. Och jag passar på att gå i med lite salt också. Sådär. Det är aldrig fel med salt. Nej. Nej. Synd inte, vi kan ha MSG också. Mm. Vill du ha det? Det är klart. Ja. Ska... Klassisk papsen. Jag har alltid MSG i mina rätter. Det blir nice. Snyggt. Så. Och fördelen sagt är att man egentligen ska göra det över en grill. Men detta är bara en snabb variant av det hela. När man steker och steker på den. Ta en bokstavtal, mindre än en kvart. Allt det här. Du bara blandar en sås, stek och kött. Och lite lök, sen är man klar. Nu ska vi bara låta det ligga på färg. Ja. Och under tiden så kan jag hacka upp lite salladslök, för det är alltid trevligt. Tänkte jag ska bara avsluta med lite salladslök. Så där någonting. Det fräser lite. Sådär då. Nu när vi ser den här härliga färgen börjar bildas på köttet. Langar vi i löken. Nu åker löken i. Och sen även den härliga yakuniku-såsen. Mm. Och så rör vi runt lite. Mm. Och nu ska egentligen bara såsen få koka ner. Sen med köttet. Och efter det så ångar vi och kokar lite bok choy. Och sen serverar vi den här godingen helt enkelt. Vad smarrigt det ska bli. Oh, det ser redan gott ut. Ja. Det doftar otroligt gott. Det känns modigt. Jag hade dessutom i lite mushroomsoja eller vanlig sån mörk sojasås. Mm. För att få lite mer färg. Du kan skippa det om du vill. Men jag tycker det blir smart i alla fall. Receptet hittar du i beskrivningen. Papsen, du och jag kan gå in. Och smaka. Ja. Optimalt är att ha lite ris i detta i och för sig. Men alltså, kolla på det här. Åh. Oh. Oh. Mm. Väldigt söt smak. Mm. Men det här är bra grejer. Det här var gott. Mm. Och vad mustigt det blev också. Åh, vad gott. Mm. Laga nu den där hemma. Vi ses i nästa klipp. Okej. Hej, hej. Hej då.